Då ska jag här bestämma ekvationen för den röda linjen i den här grafen. Jag tittar och ser att den skär y-axeln som jag har här och x-axeln som jag har här. Den skär y-axeln när y är lika med 4 så Det betyder att m-värdet är lika med 4. Och sen ser jag att om jag förflyttar mig ett steg i x-led så förflyttar jag mig neråt ett steg i y-led. Ett steg i x-led, neråt ett steg i y-led. Så k värdet är lika med minus 1. Så den här röda eh, räta linjen går att skriva på formen y är lika med kx plus m. Där k värdet är minus 1 och m värdet är 4. Äh, så y är lika med minus 1 x plus 4 Nu är det så här att så här brukar man aldrig skriva. utan Problemet är här att minus 1 brukar man skriva som minus x istället. Alltså jag skriver så här y är lika med minus x plus fyra. Ettor skriver man inte ut. Så det här är det som står i facit och det är det här som jag skulle svara om jag ombeds att säga vilken den här ekvationen till den röda linjen är. Så y är lika med minus x plus 4.